Jag hämtar information om politik på en hemsida som heter 8 sidor. Där man kan på lätt svenska hitta olika partier, vad de står för och vilka som styr och så. Och det fick jag höra på omklädningsrummet att få av mina kollegor som stod där och diskuterade. Och de rekommenderade den här sidan. Och sen gick jag hem och kollade och det var väldigt bra och lätt att förstå. En dag satt jag hemma och alltså bara surfade på Instagram. Då fick jag se en man som har bott i Sverige typ i 37 år. Och han valde att lämna sin familj för att promenera från Sverige till Iran. Men han kämpade, han satt i häktet några dagar. Men jag har liksom inte kommenterat det politiska i det hela. För det har jag liksom lämnat åt sidan. För att man får liksom tillbaka hotfulla, lite tråkiga kommentarer. Så honom följer jag. Och sen han kör ju mycket live och sådär. Pratar med folk från Sverige. Han tycker det är jättekul när jag är där och kommenterar på svenska. Han bara, jag saknade det där. Hur är det där hemma? Är det fint väder? Det var jul och nyår. Jag bara visade honom och var så här. Ja, det där mysiga.